Presens, grundform. Uppför sig. Uppför sig. Han uppför sig väldigt egendomligt. Han uppför sig väldigt egendomligt. Preteritum. Uppförde sig. Men du uppförde dig inte så. Men du uppförde dig inte så. Supinum. Har eller hade uppfört sig. Han var en gemene man men hade uppfört sig som en king. Han var en gemene man men hade uppfört sig som en king. Infinitiv, verbets grundform. Att uppföra sig. Jag lovar, att uppföra mig bättre i fortsättningen. Jag lovar att uppföra mig bättre i fortsättningen. Imperativ Upp för sig Upp för, sig. Upp för dig som en vuxen Upp för dig som en vuxen.